ansiktet. Oh, jävlar. Oh, du är verkligen rörmacka. Och synmarkerna. Jag tror att vi får reda på en sak, att din bästa vän snackar skit men är redo kvar. Jag är kvar! Säg något, prata med dina vänner, du är redo att det ska hända något. Typ något sånt, att din vän slog din tjej bakom din rygg när du sticker... Skriker fel. Ja, det eller hur? Sluta hitta vad? Han är snygg. Acceptabelt, men världen har förändrats till otrohet och lojalitet och det fördärvar. Och förändrar ditt huvud till en skämmostanke. Du blir väckt på natten och vi ringar dig i hallen. Alla mardrömmar som du lider av nu. Önskar att din flickvän kommer tillbaka. Det är jag det här gången. Du Mäsk av kanten, han bara tar sin tid och kämpa. Mäsk av kanten, över till oss på minnedagar, en lucka. Han bara tar sin tid. Tänk dig att du blir kär i en vän. Men du vet inte vad personen känner för dig. Du plågas av att du älskar henne mycket. Lämnar du mycket. Du har gått runt i flera månader i strejk. Tänk dig, bry dig i din säng och berätta att hon älskar dig. Yeah. Det var då din fantasi. Ja, du var trygg för det. Men han lever bara en gång här i livet. Och det bästa är att ta vara på den tiden. Ska du må dåligt över en tjej som henne eller? Nej! Om hon kan hon dra åt helvete! Nej, jag fallade.